Nu så ska det handla om det här, för idag så samlas den kontroversiella Scientology-rörelsens innersta krets för ett stormöte i Storbritannien. Men helgens möte har kantats av stora protester. Ja, alltså verkligen. Scientologerna är ju grundat av science fiction-författaren L. Ron Hubbard som är på bild här. Rörelsen har ingen koppling till någon religion och av verksamheten den består mestadels av olika kurser som deltagarna får betala för. Och just detta har rörelsen kritiserats hårt för, att man helt enkelt försöker mjölka medlemmar på pengarna. Och för att bli medlem i Scientologerna måste man skriva ett kontrakt, ett sorts trohetslöfte som gäller i 1 miljard år. Och mötet i Storbritannien, det äger rum där grundaren Hubbard bodde, och det är här på kartan, där väntas alltså stora protester mot hela rörelsen. Och nu ska vi till East Grinstead där det här mötet sker. Vår reporter Petra Nordlund McCann är på plats. Petra, vi ser ju protester bakom det här. Kan du beskriva stämningen? Men stämningen är god. De håller modet uppe, de här demonstranterna. De har marscherat tidigare idag, så de har fått ställa sig på en liten ficka här. Scientologerna motar bort dem från ingången som är kanske 40 meter från där jag står här. Men dit får man liksom inte gå. Och de skanderar slagord och äter godis och försöker hålla modet uppe och försöker engagera scientologer i diskussion, men det går inte. Under hela eftermiddagen här har det kommit bil på bil på bil, och nu kommer det jättemånga busslaster med scientologer i det här enorma konventet. Jag tror att man räknar med att i alla fall över 5000 människor från hela Europa och också från USA har kommit hit för att vara med i den här lilla platsen som är Springsteen. Och Petra, som sagt, de är väldigt högljudda. Kan du berätta mer om vad det här är för grupp och vad exakt är de protesterar mot? Ja, de protesterar mot scientologin, och slagordet är "The abuse has to stop", alltså övergreppen måste sluta. Jag har pratat med några här tidigare, de har alla olika historier. Det handlar om före detta scientologer som har blivit trakasserade sedan de lämnade kyrkan. Det handlar om människor som har blivit avskärmade från sina familjer, som fortfarande är med i Scientologin, som de inte fått kontakta och eller prata med. Det är också mycket, mycket protester mot David Miscavige, som ju är Scientologins kontroversiella ledare som finns här inne nu på området. Han har flugit över från USA, han brukar flyga i Tom Cruise, alltså skådespelaren Tom Cruise, men känd scientolog, i hans privata jet. Så han flugit in någon gång här, antingen idag eller igår, och finns på området. Och han har stämts ett antal gånger för olika saker, senast nu för människohandel. Men rättssystemet kommer inte åt honom eftersom att man skriver under kontrakt inom kyrkan att disputer och så vidare ska lösas inom kyrkan av deras jury. Så att mycket är riktat mot David Miscavige. Men det är fruktansvärt mycket folk. Petra, vad händer framöver nu då? Mötet pågår hela helgen, va? Det ska pågå hela helgen i 3 dagar, och de här protesterna kommer att fortgå också under de här 3 dagarna. Vad jag läste av på Scientologins hemsida, så ska de prata om alla framgångar man har, alla erövringar man ser framöver, och man ska också diskutera det som man kallar för de heroiska insatser som man varje dag gör för mänskligheten. Men som sagt var, anklagelsen mot David Miscavige och mot rörelsen handlar om allt från hjärntvätt till modern slaveri, till sexuella övergrepp, till våld och så vidare. Att man separerar människor från sina familjer. Så det här är otroligt kontroversiellt. Petra, scientologerna är ju kända för att lägga locket på och sällan uttala sig för människor som inte är med i rörelsen. Finns det något tecken på att scientologföreträdare kommer gå ut och prata med demonstranterna, möta dem? Det tvivlar jag djupt på. Man har lyckats engagera 2 av deras säkerhetsvakter, men jag tror inte att de är scientologer. Det enda sättet som scientologerna, vad jag vet, kommunicerar med kritiker och så vidare är genom förinspelade meddelanden, alltså PM-meddelanden som David Miscavige och andra ledare. Här som bilarna bara...
Man kommer flera timmar här och det är Ferraris, det är stora dyra bilar och busslaster med människor. I det här att interior manager man är, det är alltså grundaren av Scientologin, Ronald Hubbard. Han bodde här i det här palatsliknande gamla manorhuset under några år på 50- och 60-talet. Det var också här som Ron Hubbard presenterade många av Scientologins doktriner. Och det är på något sätt deras heligaste plats, Scientologin. Så för dem är det otroligt stort att få komma hit till East Grinstead. Stort tack för den rapporten, Petra Nordlund McCann på plats i East Grinstead. Som Petra var inne på, rubrikerna kring den kontroversiella Scientologirörelsen har ju varit många det senaste året. I Florida i USA så har det till exempel kommit en hel del anklagelser mot ledaren David Miscavige från personer som vuxit upp inom rörelsen och som hävdar att de tvingats till barnarbete. Här ser vi Miscavige tillsammans med Tom Cruise som ju är bästis till honom och en av företrädarna för Scientologerna. Men i april så beslutade den domare att det här målet inte kommer att tas upp i domstol då de som riktat anklagelserna de har gått med på att inte pröva det här fallet rättsligt. Och samma Miscavige har också namngetts av skådespelaren och tidigare scientologen som vi ser här på bilden, Leah Remini, som hävdar att hon trakasserats och övervakats av rörelsen, vilket lett till att hon lämnat in en stämningsansökan. Och så har vi skådespelaren och scientologimedlemmen Danny Masterson som dömts för våldtäkt. Två av kvinnorna har uppgett att rörelsens ledning avråder dem från att ta kontakt med polis. Och det här det är någonting som scientologerna har förnekat. Och nu har vi med oss psykologen Håkan Järvår som arbetar med avhoppare bland annat då från sektor och som själv har varit aktiv i Scientologerna i 10 år. Välkommen till programmet Håkan. Det här är ju en kontroversiell rörelse men den lockar väldigt många människor. Vad var det som gjorde att du lockades in i det här en gång i tiden? Ja, jag skulle säga att det var väl många saker. Jag var ganska ung, jag var bara 20 år. Jag skulle säga en sak som bidrog till att jag inte var så kritisk. Det var att det var en del kändisar, musiker som jag kände till, Stanley Clarke och Chick Corea. Och jag tror att de här kändisarna har en viktig roll för Scientology och de vårdar ju de kändisarna väldigt väl. Så att, hade jag inte vetat att de var med så hade jag kanske inte dragits in i det här, tror jag. Men det är svårt att säga. Men hur hamnade du där? Första kontakten liksom? Ja, nej, men det är som... Förr gick de mycket ut på gatan och plockade in folk för att man skulle göra ett personlighetstest. Och sen fick man det utvärderat. Och det där testet är ganska, vad ska man säga... riggat, så att det finns ju alltid någonting som kommer att falla ut som gör att man behöver gå en kurs, kan man säga. Och oftast är det kommunikationskursen som man går då. Du Håkan, vi var ju nyss här i East Grinstead och Petra Nordlund McCann som rapporterar därifrån. Hon benämnde det som en helig plats på något sätt för scientologer. Hur skulle du säga att betydelsen av den platsen är? Ja, jag instämmer. Det var ungefär så jag tänkte säga. Det är ju något slags mecka. Det var ju där som han var som mest produktiv, Hubbard. Och alla sådana här policybrev, så där står det St. Hill Manor, East Grinstead, Sussex på. Och det har väldigt betydelse. Och att de har det här stora eventet nu, det är ju något slags... Jag tänker att de har manifesterat, de har säkert tvingat dit folk från hela världen för att det ska bli så många som möjligt som är med. Då. För att de är inte så stora som de påstår. Jag skulle tro att det finns 20-25 000 aktiva i hela världen. Så. Och att få dit 5 000 människor, då, det är nog ganska... De har bussat och kört folk från hela världen för det här. Vi såg ju också att det var stora protester. Vad tänker du kring de anklagelserna om trakasserier och misstänkt barnarbete och så vidare? Ja, jag är inte förvånad. Det är en väldigt förtryckande miljö. När man jobbar inom den här organisationen så får man ta mycket stryk både fysiskt och psykiskt, skulle jag säga. Det är...
det är en väldigt tuff miljö och människor mår dåligt där. Men det skulle ju aldrig någon erkänna när man frågar. Men det är alltså de som har lämnat är ju entydigt, säger ju samma saker. Och speciellt David Miscavige verkar ju vara en riktig tyrann. Han slår ju och sparkar sina underordnade. Han styr med järnhand så. Men Håkan, de här anklagelserna då, tror du att det sköljer över, att man liksom, att det rinner av på något sätt, eller kommer det faktiskt få en påverkan på scientologerna framåt? Det tråkiga är ju att alla såna här extremistiska rörelser, de lever ju av omvärldens kritik och hat, så att det kommer ju inte kanske ske någon större påverkan på själva organisationen, förutom då kanske att de som har blivit satt att misstänkliggöra fiender och jobba med att bli av med alla folk som kritiserar, där kan det ju hända saker. Men jag tänker, själva rörelsen lever ju av att man blir kritiserad och vad ska man säga, näringen för den här typen av rörelser. Det är en framgång och att då gör vi något rätt. Det finns till och med policy inom psykologin som säger att när vi blir attackerade, då gör vi någonting rätt. Liksom. Men det kan ju tjäna till att upplysa och liksom, i förebyggande syfte är det ju bra att folk får veta vad de håller på med. Stort tack för att du var med och pratade om scientologerna, Håkan Järvå.